tänker en värld utan en gud som... Ursäkta nu. Jag kan inte ha min mobil avstängd för det kan vara mina barn. Det är ingen frisyr. Det är fan ett statement. Ja, men om ni ska avlösa flickorna i kassan så bör ni nog se lite respektabla ut. Ser upp oss nu. Vi kommer aldrig hitta två killar som oss igen. Kan du lova det? En riktig man står för vem man är. Ja, men var bor en riktig man då? Om han förlorar sin lägenhet? Hos mamma. Och det här, det är inte mitt privata husdjur som jag rastar tre gånger i veckan, utan det är en dammsugare. Ja, spänn av nu mamma. Sluta mänsa dig. Nej. Efterrätt, mamma! Mamma! Om inte dina grabbar flyttar härifrån frivilligt så ska jag personligen se till att de gör det. Jävlar, vad fin du är av tjejen. Hur tycker du jag ser ut? Vad heter din tjej då? Hon heter Jenny. Samma som min Jenny? Ja. Men livet är väl lite motgångar också? Ja. Alla kan inte få mig.